Nej men hej, vad trevligt att se er igen. Nej men hej, kolla här. PS4, nu ska vi lira lite på PS4 här tänkte jag. Det är mitt första inspelning på konsol. Men fan, nu kör vi det här. Det här är ett litet minispel, eller mini och minispel. Det är ett jävligt coolt spel, jag testade det lite igår. Men vi testar nu, kolla här. En spelare, en bana. Klart vi ska köra en bana. Och klart vi är veteraner. Ja, vilket ska vi välja? Alltså den här är typ medel, så den tar vi. Vi väljer här. Ja men jag kan det här redan. Eller vänta, hur var det man gjorde? Styr och skjut, ja men det kan jag. Öka farten, kasta människor, det vill vi göra. Okej nu då. Save the last humans. Ja men kolla här nu. Kolla hur coolt det är. Det är typ 2D med 1 och 3D. Det är skitcoolt. Kolla här nu då. Kolla hur bra jag är. Kolla hur äger ut dem. Små lila fartyg, nu kommer ni dö. Fan, det känner, man känner sig jävligt avslappnad att spela på konsol så här. Än att spela på datorn. Ja. Och shit, kolla hur många de är. Kolla hur många de är. Ja men jag bryr mig inte överhuvudtaget. Multiplier up. Kom igen nu, vi måste skylla sönder den gröna grejen. Vänta, vi kan... Power! Ser ni? Jävla power jag fick. Jävla coolt. Okej nu, jävlar, de är ju lila. Eller jag menar, orange alltså. Något jag har träffat på förut. Ja, ni vill dö. Okej, ja, kolla här nu då. Ta de här jävla skjutningarna. Men vi ska ju rädda människor. Men vart är människorna? Det vet jag inte. Där är han, ta han. Nej, jag dog! Helvete. Det var ju svårt ju på veteran. Human lost, ja. Oh shit, nu är det många. Men det är okej. Det är ändå OK det här. Jag är lite skitnödig, men det bryr vi oss inte om. Kolla nu då, power! Hur jävla coolt. Okej då, men vart är människorna då? Jag måste ju rädda människorna. Phase complete. Complete? Ha, jag är bäst. Oh shit, vad är det här nu då? Oh shit, det är typ ground turrets eller någonting. Multiplier up. Jag vet inte vad det här är. Men jag har ett flygplan. Power! Multiplier lost. Åh, det här är så jävla roligt. Jag vet inte varför. Man åker ju bara runt ett litet flygplan. Rymdrake. Vad fan heter det? Farkost. Multiplier out. På grejer. Det är ju skitroligt. Kom igen nu då. Åh, helvete. Ni får ge lite förslag på spel och spela här på PS4. Multiplier up. Det är lite, det finns inte så många spel ute just nu, men det kommer ju komma så att säga. Inom power! Nej! Jag hann nästan trycka på. Kolla, det lyser, skitcoolt. Ja. Vi får väl... Fan, lyser om det där grönt. Oh, jävlar! Kolla vad som är på marken! Dö! Power! Multiplier up! Jävlar vilken power det här är! Typ laserstråle. Oj, nu är de många! Men jag kan det här! Power! Vapen uppgraderat! Vad händer nu då? Oh shit! Jag skjuter två stycken på samma gång! Två kulor på samma gång! Okej, men det här är lugnt! Det är lugnt! Jag har det här som en liten ask! Två askar i en människa! Nej men nu har jag det här! Shit vad många det blev på den här sidan! Oh jävla, kolla hur grym jag är! Jävla noobs! Och ni alla är så jävla noobiga! Kolla vad jag lurar dem! Nej! Så jävla, nej jag hade ju power! Jag skulle ha powern! Spelet slut! Ja men nu startar vi om den här lilla spelomgången. Fan, jag räddade ingen människa. Man ska ju rädda människor. Ja, vi får försöka göra det den här gången då. Vad har vi då? Save the last humans, ja men jag vet. Kom igen nu då. Alltså jag ska filma min själva... Mitt rum, mitt spelupplägg. Alltså det var för fan som att säga. Var jag har min mic och allting. Jag spelar på PS4. För det ser jävligt rörigt i mitt rum just nu. Sladdar hänger överallt. Men det tar vi i någon annan video. Nu ska vi fokusera här. Fokusera. Vi borde spara de här power-grejerna tills jag verkligen behöver dem. Human lost, sa hon det. Jag hör inte så mycket, jag skriker så mycket. Oh, jävlar. Skjuter de eld? Vad är det här för någonting? Ska ni dö eller? Ta med en laserstråle! Ja men ta, oh shit! Såg ni vad det här var? Men jag tror det! Jävla noobs hela bunten! Hela bunten av er noobs! Jävla nötter, ni kan ju ingenting, vet inte om man kör bil eller? Kolla här nu då! Kolla här, kolla hur grym jag är!
Fan vad, jag är ju typ bäst på det här spelet. Human in danger. Human in danger, släpp honom. Nej, jag skulle power. Fan, jag glömde. Ja. Där har vi, yes, jag räddade han. Säger vi. Okej då, vi ska slänga in dem i det här gröna. Overdrive upgraded. Överbelastning uppgraderad. Phase complete. Power! Nej fan, vi ska inte slösa på den där. Helvete, det glömde jag. Ja. Här får ni, oh jävla, kolla det bakom mig. Jag tog den ändå. Det är lugnt, sa jag. Kolla här då. Jävla noob, jävla noob. Hela bunten på er nu. Ni kan dö. Jag är så bäst. Ja. Oh shit, han skjuter. Det är en spindel eller någonting. Jag vet inte vad som är frågan. Vad som försiggår här, men nu kör vi det här. Riktigt noga. Kolla vad bra det går den här gången. Jag måste verkligen ha lärt mig. Jag är typ bäst. Tycker ni inte? Oh jävla! No! Nej! Jag tryckte på power! Jävla skitspel. Power! Och nu dör ni! Kolla! Nej fan, jag missar dem. Power! Keepers detected human lost. Vad håller jag på med? Jag vet inte. Nu ska vi vara lite cool här. Fan vad hardcore jag går in för det här spelet. Nej, på liv och död. Vad är människorna någonstans då? Oh shit, nu är de här svåra igen. De har väggarna av fiender, men det är lugnt. Power! Jävla sämst när vapenuppgradering. Bra, ja det är bra. Oh jävlar, såg ni? Oh jävlar. Vad fan är det där för någonting? De skjuter ju. Och det är farligt ju. Där har vi människan. Och jag ska rädda honom. Jag har honom. Jävlar, kasta in han. Nej, kasta in han då. Vad hände med människan? Rädde han? Jag hoppas det. Nu ska ni dö här. Kämpa på min vapenuppgradering. Det är ju typ skitbra. Kolla vad bra det går. Multiplier up. Kolla vad glad jag blir. Åh, ni tror ni är coola för ni är många. Multiplier up. Kämp på den här då! Face complete. Jag är så jävla grym. Oh shit, vad många de blev helt plötsligt. Ja, men det är lugnt, säger jag. Det är lugnt.